Men tack alla som är med i raffen. Det finns spel kvar att välja, som tur är. Nu ska vi köra Lunar Lander. Jag vet typ ingenting om det här spelet, mer än att Mo körde det för massa år sedan, och jag tyckte det såg intressant ut. För man störde sig på något i spelet, men det finns mycket grejer som han stör sig på i spel också, så det är inte alltid, det är inte alltid en garanti för att det är bra eller dåligt. Ja, så det här, vi drar igång direkt efter. Lunar Lander, licensed by Nintendo, pack in video. One player, two player, vi kör one player. Password, bra, det tycker vi om. Ready for launch. Launch steps, S. Okej, jag får inte läsa klart den. Vad ska jag göra? Final countdown. Ska jag trycka på A-knappen så nära toppen som möjligt, eller? Vad ska jag göra? Nej, okej. Okay. Höger, vänster. Jag trycker bara så biltagenterna visar. Jag har ingen aning om vad vi gör just nu. Uppåt, neråt. Vänster, uppåt. Vänster, uppåt. Ska jag trycka på en annan knapp? Spelet är Japan exklusivt, så vi har inga manualer att hjälpa oss. Jag tror vi gör rätt, eller? Snart är bränslet slut. Jag vågar inte trycka på någon annan knapp på det här försöket. Vi gjorde fel. Game over. Please try again. Okej, vad stod det där då? Final Countdown, Ignited, Liftoff. Okej. Undrar om jag skulle trycka på någon mer knapp. Om jag inte trycker på någonting alls här. Vi använder väldigt mycket fuel när... Vad står komp för? Ja, men kolla! Jag kan trycka ner A-knappen. Undrar om vi inte ska, nu när jag experimenterar här lite, undrar om vi inte ska ligga i den gröna där då. Då använder vi säkert för mycket bränsle. Så vi ska trycka på A-knappen. Ja, vi ska nog trycka på A-knappen så att vi ligger i orange mätare hela tiden. Så är det nog. Ja, nej, men jag tror jag har koll på läget här med Tippex. Så länge det är password efter varje moment så är det ju lugna puckar. Men två game overs på 3 minuter är ganska bra ändå. Tryck ner kopplingen. Ja, men jag tror. Håll ner A-knappen. Och tryck dit pil. Ah, nej, ja, precis. Lyft av. Ja, vi ska nog ha... Vi kanske ska trycka på A-knappen så fort inte en pil är framme.
Nej, nära nu alltså. Ja, du jinxar det här, Simon. Det är onsdag, nytt avsnitt på Mando. Jajamän. Jajamän, grus. Tack för att du kikade förbi, vet du. Tror vi att vi ska ha grön mätare eller inte? Eller använder man för mycket bränsle då? Och jag antar att vi ska göra det här en gång, för det här är ju typ uppe i... Det här är ju uppe i, vad heter det? Uppe i atmosfären. Nu försöker jag aldrig ha grön mätare. Oj, nu har jag jättemycket grön mätare. Nej, det går för långsamt. Jag tror vi ska ha grönmätare, va? Men att man kanske ska släppa knappen när... När pi... Ja, nej, det måste vara... Vi ska nog gäsa på max hela tiden. Ja, då testar vi igen. Vi gasar på max hela tiden. Fram med hjälmen. Blev en landning åt andra hållet. Vi kör igen, vet du. Intressant att, det kan, att man kan spela två player. Undrar om man kör varannan gång då? Eller? Nu jävlar. Empress. Man kan påverka gravitationen att landa, mållandare på flatmark. Jo men precis, det ska vara massa olika moment i det här spelet. Det minns jag från när Mo spelade. Så man ska landa och jag tror man ska gå på månen och härja också. Nu då. Sikta under stjärnorna. Nu bara hoppas att det löser nog efter varje typ moment i det här spelet. Launch bonus. Och jävla 1000 poäng. Ja, vi är klara. Så, vi har landat. First mission. Land and explore. Okej. Okay. Så vi ser inget password. Land and explore. Krater. Sea of Christ. Sea of Nectar. Okej. Okay. Stage 1. Phase 1. Okej. Okay. Mission 1, landing. Oh jävla, vad händer? Jag vet inte vad jag ska... Vad händer? Vad ska jag göra? Okej, okay. Stopp. Ja men lätt. Fan, vi bara kastar sig in. Point number 1 is... Har vi någon bränsle? Ja, vi har E där. Okej. Okay. Schysst. The eagle has crash landed. Please try again. Men när får vi password då? Det känns ju jättekonstigt att det inte var password efter den här. Får läsa skärmarna lite noggrannare.
Så man kunde inte hålla nere knappen när man skulle thrusta sådär. Så att, tänk dig att när vi ska landa med den här månlandaren så kunde jag liksom inte hålla nere knappen så här. Utan en tryckning blev så här. Och så slutade den. Och sen kunde man vinkla och... Men här står det ingenting om något password. Och här står det ingenting. Point number one is... Oh, jävlar. Oh, ah, ah. Men vad fan, de här asteroiderna är ju fruktansvärda. De behövde inte varit där. De är ju typ målsökande också. Vad händer? Ska vi behöva... eller vadå? Ska jag behöva vända mig upp och ner och åka ner? För att ha en chans. Nej, jag kan inte vända mig upp och ner. Okej, man måste... Schysst. Please try again. Här hade ju ett typ evigt continuous-system kanske varit trevligt. För att det gynnas ju inte av att... Alltså det finns ingen anledning att göra om det här mer än en gång. Ja, men faktiskt redan bara. Det finns väl ett NES-spel som heter någonting med space, va? Eller någonting som är typ det här. Jag känner igen de här momenten väldigt mycket. Det är bara hoppas att man får password efter. Antingen efter, alltså ska vi klara av en hel planet utan att få password, då känns det tungt. Kommer du, ja, det var ju synd att vi failade där, vi har klarat av flera stycken på raken. Fast det är ju random här, för vi tappar ju typ asmycket bränsle. När pilarna syns. Och jag trycker på boost-knappen. Så man får ha lite tur med RNG'n här för... Det står ju någonting på det där molnet, känns det som. Det där fick ju en skön raksträcka. Därmed. Ja, den här var ju mycket enklare än förra gången. Men det är ju, alltså det där, det är ju en väldigt fin scen det där. Det tycker jag. 2000 poäng. Jävlar. Men om vi gör så här då. Nu har vi sett, vi har fyra kratrar och sen har vi Sea of Crisis. Så vad händer om vi åker till Sea of Crisis? Ja, det är samma igen. Ja, det är det. Åh nej, fel. Oj, fel. Hur mjukt måste vi landa, tror vi då? Jättemjukt. Vad händer? Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Get 0, time 99, air 983.
händer? Det var någon larm som gick här uppe. Där. Vad ska jag göra? Ska jag hitta de här blommorna? Vad ska jag göra? Get noll. Är det bra att jag hittar blommor eller inte? Låsa fast aliens. Fast, för när jag är här, det går ju typ ett larm där. Det känns som jag ska hitta någonting. Ja. Här piper den som fan. Jag skulle precis fråga dig, varför pipade du? Ja, det är ju spelet. Det är spelet? Ja. Åh gud, okej. Okay. Här uppe får jag inte borra. Nej, men kolla här. Det är flera skärmar. Get 1. Men paus gör ingenting. Select gör... Stod det någonting hur många jag skulle ha? Vad händer om jag går tillbaka till rymdskeppet? Ah, då försvinner blommorna. Va? För det piper ju frenetiskt. På ett visst ställe. Här kan jag inte gå längre. Okej, vi slösade väldigt mycket tid här nu. Men vi lärde oss kanske premissen i spelet. Har robotarna buttcracks? Fan vad nice.
Wall-Es med butt cracks. Det här känns ju som ett liksom Green Boy Games-spel nästan. Det kanske fan har gjort det där rymdspelet som man känner det. Men det... jo men precis. Jag hänger med på hur det funkar nu. Vi har nog bara en kvar att plocka där i början av banan som jag har. Precis. Så nu måste jag gräva bort dem. Vadå time 8-7? Vad hände? Nej. Ja, så är det nog. Okej. Vi kör Sea of Crisis igen då. Så där blev inte game over av någon märklig anledning. Hopp! Men nu vet vi lite mer vad vi ska göra. Det var irriterande, pipande ljud bara. Det hade de gärna fått skippat. Undrar om timern börjar räkna ner när vi hade hittat den sista. Här ligger den någonstans. Undrar om de ligger på samma ställe? Nej. Nej, det är fan inte bra för att vara Gameboy. Det är ganska imponerande ljud att få till på Gameboy ändå. Ja. Så, jag tror det är så här, Techbox. Vi har 999 Air på oss och hittar alla fem. Och sen när vi har hittat den femte, då har vi 99 sekunder på oss och kubba tillbaka till våran lander. Här är den. Men det kan ju finnas fler i det här området. Så därför måste man ju springa upp här lite och kolla. Därför ska man ta den sista i... Nej, Techbox. Man ska ta den sista vid landern såklart. Om det nu är fem på varje. För då har man ju en väldigt kort sträcka att springa. Antar jag. First try. Nu har vi fyra. Då bör det finnas en kvar. Ah, det finns en här också. Då är frågan, finns det en här med? För nu ska vi bara springa upp. Undrar om jag dör på robotarna, så jag vill inte testa. Det finns nog bara en till. Det verkar vara fem stycken. Whatever. Man vet den här. Jävla time 30, okej. Okay. Just.
Nu drar vi. Password nu då, vad fan händer? Nej. Måste vi klara av en hel... Måste vi klara av en hel värld för att få password? Phase 2. Vi tar 100 poäng, jag bryr mig inte om poäng antar jag. Så länge de inte har min password att göra så skiter jag fullständigt i poängen. I A måste vara altitude. Antar jag. Nej, just det. Vi ska ta den sista här sen. Just det. Uff, kolla på grafiken på det här spelet. Den slog på stora trumman här, vet ni. Ingen här? Jo. Okej, så robotarna tar luft. Okej, skönt att det inte är one hit kill i alla fall. Ja, eller hur? Jag ska se här. Lunar Lander Game Boy Manual. Den är bara på japanska, men kanske någon... Tänk ifall någon kanske har översatt den. Lunar Lander Moby Games. Lift Up Exploration. Fanns en till GBA med väldigt få sidor, ja. Vad fan? Two dimensional. Nej, men nu är vi inne på fel. Oj, ursäkta. Jag tror att... Ja, men precis. Jag tror att man måste klara av en hel planet åt gången.
Vilket det, alltså det var jättelätt att dö här. Kolla, kolla. Det är såhär, ja, men nice. Bara schysst. Ja, det var två försök på att landa. Du dog på första utan att du ens försökte. Nej, för det verkar ju vara något väldigt gammalt spel här också. Tjena Ragavit! Alltså till typ arkad. Eller vad säger jag, till hemdatorer, inte till arkad. Ja, det ser ut som en high-five här. Faktiskt. Snyggt. Okej, okay, så där. Det här spelet var ju betydligt mycket mer enformigare än vad jag trodde. Jag trodde det skulle vara massa såna här olika minispelsliknande varianter. Men de verkar ju gilla den här. Ja, men det går bra tack. Vi klarar av det här Cool Ball. Det var jättebra. Nu sitter vi och kliar oss lite i huvudet här med Lunar Lander. För ja, vi har väl listat ut de här tre spelmomenten som finns. Dock verkar det vara väldigt mycket som ska spelas innan vi får ett lösenord. Så vi landar ju på månen här för att hitta ädelmetaller eller någonting. Typ, eller mån, vad vet jag. Och det är inte jättesvårt. Förutom det kommer en robot och krockar med oss. Ja, men precis. Det kändes som det är techbox att det var den info jag fick fram också. Så det är åtta lyckade landningar på raken. När de var jättelätta att dö på. Men. Nu ska vi se. Vårt skepp är... Vart är vårt skepp? Jag tappar bort den. Här är den. Ja, bra. Och det finns en grej här också. Hur många missions är det? Techbox. Okej, fyra missions. Så det är 32 banor. Och lösenord var åttonde. Jag fattar inte varför de här blommorna växte upp hela tiden. Varför vi borrar för mycket eller någonting. Åh, herregud. Så det betyder ju att varje själva landningssektion gör ju att alltså varför är det... Jag förstår inte de här random asteroidsen. Om man inte kan... För... Undrar om man kan göra något på B-knappen för att försvara sig. För det är A-knappen man thrustar på. Nej, man får... Jo, va? Nej, vänta. Nu trycker vi på B-knappen. Nej, jag tror inte B-knappen gör någonting. För nu... Ja, man bara... Ja, men nice. Jag tryckte inte på en enda knapp där. Självklart kommer jag thrusta lite här, bara för att inte krascha. Okej. Okay. Tack. Okej, okay, så den där metallen sparar vi.
Kan du gissa det mest frekventa betyget? Sjua. Sjua måste vara det mest. Det känns som att jag har satt ut mycket sjuor. Jag ska kolla så fort vi har... Eller jag kan pausa nu. Så där. Och då ligger den på blandat. Eller ligger den på diagrammet? Där. Ja, ah, nice. 3 stycken nollor. 5 stycken ettor. 9 stycken tvåor. 20 stycken treor. 27 stycken fyror. 76 femmor. 107 sexor. 117 sjuor. 76 åttor, 20 nior och 20 tior. Så topp 40 har vi bara 9 och 10 spel. Fördelning av betyg. Ja, men jättebra. Snyggt Jonsson. Mysigt spel, lite query. Ja. Jag gillar inte riktigt den här RNG grejen med att man kan dö skitsnabbt på en lunar när vi ska landa, och så då får vi göra om liksom allt. Jag vet att det är en kvar där. Så det känns som spelet är typ onödigt svårt. Okej, det är två i den här. Och så då har vi de två sista. Men det är bara att get good. Techbox helt enkelt. Men det här spelet går väl under kategorin fantastiskt att fått på julafton när man var liten. Tror jag. Landa på månen, vet du, inte alla som får göra det. Trevligt att kolla på, men det låter bra, Techbox. Och det är små fina trudeluttar. Okej, så vi är halvvägs mot ett password. Stressen. Nej, just man håller inte ner knappen, man måste trycka på knappen. Åh gud, det går emot all logik att man ska trycka flera gånger. Okej, det där är inte rättvist. Det tar för lång tid alltså. Vänta nu. Nej, det spelar ingen roll. Ja, whatever. Nöjligt. Tjena, pi. 7 av 10, ja, men det lät ju inte dåligt, gris. Vem var det som kastade? Jag vet inte om man ska thrusta på. Alltså, direkt. Så att jag tänker att den första stenen alltid kommer vilja träffa oss. Så om vi bara mashar thrusten, så kanske vi undviker den första. Vi klarar av 8 banor på raken utan att krascha 3 gånger. Och jag tror inte att de är olika svåra heller, utan det är nog bara random. Det är bara massa A-knappen. Det hade ju varit coolt om man hade typ så här, om man tryckte på B-knappen så blev det som en sköld i en sekund typ, så man kunde göra någonting för att försvara sig. Och nu gör vi så här, och så mashar jag A-knappen här nu direkt. Ja, det där kan vara någonting. Nu kan den ju självklart, ja precis. De vill ju verkligen träffa oss, det syns ju. Men vi kör den stratten ett tag.
B-knappen gör ju ingenting alls. Okej. Okay. Undrar om de är på samma ställen. Tre stycken här. Gå-animationen är nice, ja. Han har bråttom här, snubben. Nu har vi lite mer koll på upplägget, Venomix. Nu är bara dundra på. Hur kunde jag missa den? Fem. Fem is the magic number. Och då gräver vi alltid upp den i närheten av skeppet här så vi bara kan. Så vi slipper gå vilse. Kan vi skippa den här? Nej. Så det är bara att trycka A och så fortsätter vi. Vi trustar 1-2. Sen beror det ju helt på vart nästa kommer. Ja, det är ju, alltså det ska ju, det är typ omöjligt det här. Det är så mycket tur här. Då hade jag ju hellre, det här kommer jag ju säkert få, det här kommer bita mig i röven. Men jag hade ju hellre sett krångligare såna här utan asteroider. För vi har ju, det kommer ju komma krångligare sådana där sen, garanterat. För vi har ju fuel och grejer. faktiskt pi. Har du sett att våra robotar har buttcracks också? Där var den, jag hörde den. Och jävlar, en till där. Jävlar, vilken utdelning. Går så jävla coolt. Om vi går den till vänster så är det rakt upp här sen för att... Ta den sista. Så konfirmar vi att skeppet är här. Jajamän. Där är den. Och så dalar vi ner.
Okej. Okay. Jag har inga mil det där inte. Skönt att man kan ha lite flyt ibland också. Haha, det där på millimeter. Tänk vad coolt om man hade kunnat... Att poängen hade varit pengar istället. Och så hade vi kunnat köpt one-ups. Vi hade kunnat köpt bättre utrustning här. Som kanske grävde lite aggressivare. Eller någonting. Eller köpa typ så här. Ja men. Tänk innan man sätter igång en bana så får man välja. Ja, hitta one-ups. Det hade varit nice också. Ja men innan man sätter igång en bana. Jävlar. Så är det typ så här. Ja men vad vill du köpa? Ja men jag vill köpa 3 sköldar. Och då kanske man bränner alla pengar som man hittade på den förra. Men det gör också att man. Kan bli träffad 3 gånger under själva landningssekvensen. Och då kanske du inte kan köpa one-ups, men du kanske köper sådana istället. Ja, det... Ska vi se här. Mew. Åh nej, han tar min luft. Va? Ska vi upp här? Ja, eller hur? Får jag göra remake i... Remake? Remake i det här Game Boy Studio. Eller så pitchar vi idén till Green Boy Games. Ja, nu är du en här så vi kan lika gärna plocka den för skeppet är alldeles under oss. Meow, run you fool. Paint så är det löst. Buttwall är en gubbe med skumma ben. Ja, det är ju ett intressant spel, Susanne. Det känns som att de har failat på liksom själva landningen här. Jag tycker, alltså vi har ju dött flera gånger direkt utan att ens ha chansen. Och... Åh nej. Åh nej! Ja, man får, det är jag som är för dålig för att landa. Det är, man får egentligen... Man måste vara beredd att åka snävt till höger eller vänster. Det där borde vara chill. Hopp, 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 hopp. Åh nej, jag är för dålig på det här. Två på samma? Okej. Skeppet borde vara här uppe. Det var det inte. Då är skeppet här.
Ja, man såg att den låg i skeppet för det var en vit bit där. Ja, ja. Det är inte så att de där är kluriga att hitta än så länge i alla fall. Explore 5000. Åh, stressen på de här banorna så. Ja, tack så mycket Simon. Tack för att kika förbi. Ha en fortsatt trevlig kväll. Ja, men jag såg också det där. Jag bara, nice. Snyggt att det var en bugg liksom. Och så var det ingen bugg. Jag tror vi kan landa mycket aggressivare än vad man gör, men jag tänker inte chansa för den. Då upptäcker jag hellre det var misstag, så att säga. Okej, längst upp till höger i vårt skepp. Och det finns åtminstone en här. Känns som han har bra arbetsdagar, den här astronauten, alltså. Han är ute och hämtar lite liksom metall på månen så här. Ingen ifrågasätter varför det är massa robotar och växter på månen. Det är bara så, ja men det är... Vad ska man göra liksom? Oj, vilken smal liten karta det här var. Nej, ja, de hade gärna fått gjort ett annat... Ja, okej, den var inte smal. Jag hade inte utforskat hela kartan. Jag tyckte bara, wow, finns det olika sorters kartor? Alltså jävlar. Ja, just det, den här. Ja, men den här har vi kört redan, ja. Just det, för nu tar jag dem i satt ordning. Nu åker jag inte runt och försöker ta dem i någon sorts... Alltså, 1, 2, 3. Här är den. Skeppet bör vara här, jajamän. Ja, det är nice när man får dem på första borrningen. Alltså, vill man verkligen lyckas med det så är det inte jättesvårt. Men det är bara enklare att typ göra sådär. För vi vet att den ligger typ här. Lunar Lander, vet du. Undrar varför de aldrig släppte det här utanför Japan då? Alltså nu är jag seriös, nu försöker jag inte håna spelet, utan det var ju redan översatt. Det finns inte ett japanskt tecken i spelet. Alltså kanske amerikanerna bara tänkte att nej, det här var inget bra, det här är ingen som vill spela. Känns som ett sånt lite halvobskyrt spel där, som ingen... Undrar om vi får landa sådär. Och det där var lite väl risky business. Okej. Okay. Så den här verkar vara längst upp till höger. Ja. En klassisk Han Solo.
Han bara, va? Vem är där inne? Bara, här, ta den här jättemysiga kattbädden jag köpte dig. Nej, de här tre A4-arken som jag har vält ner, de är bekväma att ligga på. Det är han och Namba. Ja, lite tråkigt ljud på det här techbox. Eller ursäkta, Tyrolore. Fan, det blir sådär när man har samma färg, vet du. Namnen börjar på T, bägge två, så har ni gult namn för mig. Okej, nu ska vi experimentera här. Om jag går in i en robot, kan jag gå in i den igen och förlora? Nej, då kan jag gå igenom den. Bra att veta. Jag tänkte på det förut, ifall man kunde bli... Tänk om tre robotar av någon anledning stänger in dig. Och då kan du inte fly från dem, så att säga. Det går att köra utan ljud, för du ser att den där... Den åker väldigt snabbt. Ja, den där. Men jag skulle påstå att det tar längre tid att hitta. Och det är ändå musik. Men jag har rospingen. Nej, det går absolut att spela utan ljud. Det är bara enklare nu. Men vi kan bli game over på 2 sekunder. När som helst. När vi ska landa. Så två banor kvar till password. Det säger ingenting. Kolla. Alltså, den här vill ju döda mig. Den åker där hela tiden. Kolla, den är samma hela tiden. Undra om de alltid spånar på samma ställe där vi är. Så kan det vara. Så när man liksom står på en viss pixel, eller en viss någonting, zon, då kommer asteroiden alltid spåna på samma. Enligt någon som skrev om spelet, så vill inte amerikanerna ha spelet, och det handlar tydligen om något som hände 69. Eller bara, aha, okej. Okay. Så ser vi att en asteroid går så... Oj, jävlar. Där ligger den. Man ser skeppet, den där vita rutan. Det betyder att den ligger där. Nice. Då kan vi plocka en här ju. Oj, varför borrar jag där för? Ja, så vi har en landning och ett one-up kvar innan vi är game over. Eller får password. Som sagt, jag vet att Mo hade några välvalda ord om det här spelet, och jag har nog redan lyckats listat ut att det har med random asteroiderna att göra.
Ha, tack så mycket DMG. Ha en fortsatt trevlig kväll. Tack för att kolla förbi. Hallå. Okej, nu är det... Och så har vi bara ett försök på oss. Pooparna stick. Så nu har jag två beslut här. Antingen så gasar jag på direkt och hoppas på att jag undviker asteroiden. Eller så gasar jag inte på och hoppas på att undvika asteroiden. Men gasa på har oftast varit bra. Åh, det där ser bra ut. Hoppas jag. Fan. Så jävla elakt spel. Ja, men... det var all progress du hade gjort. Hade du bara landat där så hade du kunnat få kört nästa planet. Men nu får du inte göra det. Nu fan. Vi får spela första planeten igen. Utforska den fina världen. Kom igen då. Ska vi börja med den nedre? Den kom ju där hela tiden så där. Fick lite panik också för man visste att det var sista livet. Va? Bara 1000? Jag fick 2000 förut. Ja, nu börjar jag med första. Jag skulle börja med 8. Skit. Okej, hur slamp får vi då... Och landa nu då? Det där var ju research-syfte. Vi måste landa väldigt försiktigt. Då vet vi det. Jag vill göra lift-off den en gång till, den är så rolig. Nej, jag tyckte inte det var snabbt heller. Det var därför jag liksom ville veta. Så det känns som att man måste vara jätteförsiktig. Game over. Please try again. Känslig apparat, ja. Men det är så många spel som jag har spelat när man typ så här. Man försöker hitta så här, ja men hade du bara haft 3 continues per password, då hade det varit mycket bättre. Man hittar alltid den här lilla grejen att klaga på. Och sen hade man kunnat insett att, aha, det finns inte ens password i spelet. Så vi måste klara av 32 banor på 3 liv. Nice. Den hade varit något. För det är ju bara RNG med stenarna som är svårt. Det är ju inget annat som är svårt. Det kan ju dock vara så att man... Nej, jag vet inte. Jag vet inte om man kan sitta och anteckna hur... Undrar om asteroiden alltid faller samma eller någonting sådär. Jag vet inte.
För om jag bara, om jag bara... Tekniskt sett nu så borde vi inte kunna dö här, så att säga. Den är jättenära oss. Och nu när vi typ har confirmat att den kommer där hela tiden. Ja, fast där åkte den ner lite. Alltså, det är för... Och så måste man få den här som tokmissar dig. Och då kan du. Och så thrustar vi på. Ja. En klassiker på resan. Subway uppätet. Det var länge sedan vi checkade Subway. Det kan jag inte komma ihåg ens när det var. Okej, där satt vi fast. Men, där. BLTA, det är gott. Det är gott. Jag brukar ta den där, vad heter den? Italian BLT heter den, va? Med bacon på. Då blir den fin. Och så gärna någon stark dressing. De har haft någon sån här Southern Chipotle kanske. Italian BLT. Heter den det? Men det är salami. Är det salami chorizo? Nej, Spicy Italian heter den. Det är därför jag lägger till bacon. Så det, jag tror det är salami och chorizo och bacon. Koka ris i... Varför ska man göra det, Slusk? Vad händer då? Blir det svart? Brunt? Koka ris. Den gillar Pixels. Genoa salami, spicy pepperoni, black forest ham. Ja, det känns som att jag tror inte de har skink. Jo, de kanske har skinka i. Fan, det var länge sedan jag käkade. Det låter roligt. Jag såg någon som har gjort det och sökte på nätet. Det var tydligen inte en isolerad. Så något kul måste det vara med. Åh, fan, Slusk. Nu har du lite research att sitta med i veckan. Då borde man kunna koka ris i pasta i vilken läsk som helst i stort sett. Dr. Pepper till exempel. Kör vi. Eller faller. Och sen när vi kommer ner till poängen, då smattrar vi på knappen. Jajamän. Och sen när vi kommer ner till den vita linjen. Oj. Koka pasta i sirap. Åh, jäklar. Kan du verkligen få sirapen att koka hemma? Känns som sirap. Det är ganska hög kokpunkt på socker. Om du inte har ett tunt lager i en stekpanna typ. Ja, det låter farligt också. Napalm, för fan. This pasta taste is a little sugary.
These pretzels are making me thirsty, är den jag tänker på. Fan, nu var jag här någonstans. Men, det var ju här. Där, hör du. Där. Ja, det är skönt att man inte dör på robotarna i alla fall. Herregud. Undrar om det kommer komma andra faror på planeterna längre fram då. Vart är skeppet? Där har vi varit och grävt. Här var skeppet. Det är därför man tar skeppet sist. Hej! Nej, jag sitter bara här och luktar på mina leksaker. Jag planerar ingenting i mischievous. Kommer den? Nej. Kommer den falla där igen eller? Let's go! Nu kommer den inte poängen, smattar vi på knappen. Elstöd, ja. Ja, men en liten slant kommer det att bli techbox. Jag är liten, söt och oskyldig, ja. Ja. Det var han tror, Tyrelore. Som är bra, Susanna, när man får ett litet elstöd utbetalt, då har man ju förmodligen inte betalat så astronomiska mängder heller. Och det där var ju, vad var det? Det var 2021 elstödet också, va? Typ så här slutet av 2021 eller någonting. Och jävlar, jag sprang på den. Nice. Jaha, nej, det var den sista området. Jag tror inte det var det. Ja, men precis. Jag håller med Venomix. När folk typ så här, åh, jag fick bara så här mycket tillbaka. Och bara, jaha, under typ 8 år fick jag betala 3000 spänn. Varje år. Det var ganska skönt att bara få det här tillbaka. Var det där bara tredje planeten? Jag tyckte det stod det. Ja, det är skittråkigt, Susanne, när det blir så där. Många arbetsplatser kan man ju säga till att dra lite extra skatt om man ser att det händer typ hela tiden. Ja, oh,
är bara tre banor in. Speedwayklubben fick en elräkning på 100 000. Och då hade vi stängt allt utom en storbilskön som var på i viloläge. Och byggnaden är elementet. Och jäklar, är det sant? Techbox har alltid fått tillbaka på skatten. I år blir det 2-3. Ja, men det är fantastiska 2-3 att få tillbaka. Gött Techbox. Okej, vart kommer nu den här? Oh nej. Vi får inte krascha här. Nej, lite mer dit. Åk upp. Oh, det där är bra. Jag tror att det där är bra. Jag har ingen anledning att ta 1000-plattan. Det bara blev att jag började köra åt den, för den var längst ner. Vad är det här? NBA-appen säger till att det har hänt något. Då är det stora nyheter. Åh, jävlar! Ja Morant blir avstängd. Ja, han har varit lite blåsväder. Oj. Är det som så skönt med NBA-appen? Jag tror inte det är någon inställning jag har gjort, men det är verkligen bara så här breaking news som den säger till om. Sen kan man ju säkert ställa in att man ska rapportera resultat och grejer och sådär, men det där verkar vara standardinställningen. Ah, nice, Tyre Lore. Fina siffror där, alltså. Det är som när man går in med en ny Discord-kanal eller någonting. Bara stänger av allting. Jag vill inte veta så fort någon skriver någonting. Jag går in och kollar när jag vill kolla. Sen fyller man i aktieblanketten och det är bara att betala tillbaka en stor summa. I slutändan så hoppas jag att du tjänar på att fylla i den här aktieblanketten ändå. Ja, jag vet, det är otroligt allergisk mot. Jag försöker verkligen bara använda den när det är någonting viktigt som ska ut. Tjena Rimfrosten! Och det värsta är ju när någon annan, alltså någon random typ av så här: tja, jag skulle vilja ha hjälp med det här, at everyone. Och bara, ja men det är inte så man använder det. At everyone. Nej men det är fint din för oss när vi sitter och försöker bli kloka på det här spelet. Det är inte så svårt egentligen. Det är bara extremt hög RNG på att bli game over. Och vi har inte fått något lösenord än. Men det verkar vara lösenord efter... Det verkar vara 32 banor och lösenord var 8:e bana. Men det är väldigt lätt att dö. Så vi hoppas på ett lösenord snart här. Hoppas allt är bra med dig Rimfrosten. Med everyone-skiten på Facebook, jaha. Jag har mycket svårt att faktiskt veta ifall någon har skrivit meddelande som jag bör läsa. Men det är det bästa, Rosbäcken. Bara gå in och kika när du är sugen. Det beror ju på liksom vad man vill ha ut av det, så att säga. Jag försöker ju skriva varje söndag eller måndag vad som händer i streamen till veckan. Så att...
skulle vi exempelvis inte vara klara med Lunar Lander den här veckan, så kommer jag ju skriva på typ herregud. Ja, men för fan. Va? Det gjorde jag ju allt för att undvika. Men det gör jag inte på everyone. Det gör jag ju i streaming på, jag bara. Nej, vi kan inte förlora ett liv till. Det där är det bra. Är det något viktigt så får ni swisha. Bra med infrosten. Ja, men det är härligt. Det är torsdag imorgon. Veckan börjar röra på sig. Inga fel. Herregud, Rosbyggen. Ja, det där. Då hade jag lämnat den Discord-kanalen för länge sedan. Där är ju skillnad om man... Ja, men tänk en GameStop Quick... vecka. Att man kanske typ så här... Ja, men jag kommer skriva att everyone... när jag typ... är där... på morgonen, ifall man skulle se hela veckan eller någonting sådär. Ja, jag vet. Jag vet inte om det fortfarande går, men jag antar att det går. Men för några år sedan kunde man ju skicka ut e-post till alla sina prenumeranter också. Och det vet jag att jag gjorde några gånger. Tills jag fick typ feedbacken att sluta med det där. Jag tror jag skickade ut typ så här tre... Ja, då får alla prenumeranter liksom ett mail med lite info och sådär. Och det var personer som inte uppskattade det, så då slutade jag med det. Kommer ihåg Quake, där nickade folk ibland all. Kick all blev inte ett sånt tänkt. Ah, snyggt. Ah, har det gått belysning? Vi försöker febrilt få tag i ett nytt lösenord här. Så tack för idag belysning. Vilken fin animerad emote, den hade många... många detaljer som rörde sig. Eller nu, är det typ tre banor kvar innan password. Det tar en halvtimme att köra en planet. Nej, det tar lite mer. Det tar nästan 40 minuter att köra en planet. Jävlar, nu är Victor spår tillbaka från gymmet. Gick det bra? Åh, herregud. Kommer den där droppa där igen, eller? Nej, och det där är bra. När man ser en långsam meteorit, det brukar vara bra. Ja, tack. Ja, tack. Perfekt. Kommer ont i kroppen imorgon, förstår jag. Alltså, det är ändå rätt bra för att vara Gameboy, alltså. Jag menar på NES hade det nog inte varit någon höjdare direkt. Ja, visst, tack och hej. Sluska fan. Lycka till med kolariset. Ja, men eller hur, alltså jag håller med som du säger, lite så här humoristiskt, för det ger ju skenet av att vara ett väldigt seriöst spel. Men så ser man gubbens walk cycle och de här
Wall-E-robotarna springer runt på månen och då blir det väldigt... Det blir nästan förlöjligat. Haha, eller hur tagligt? Det här spelet, när vi är inne på 10 timmar Lunar Lander, då kommer alla sitta och kolla på det mutat för de är trötta på den här väsnet. Ja, eller hur, Empress? Då är vi två. Det kan inte bli värre härifrån, liksom. Asskön ringsignal. Ja, herregud. Kommer till jobbet skitirriterad efter en vecka. Bara, va? Alltså, du har fått sån attitydändring senaste tiden. Jag börjar använda Lunar Landers. Metalldetektor som, vad heter det? Uppvakningssignal. Okej. Var det bra eller dåligt att den där... Ska vi chansa? Det hade bra att chansa. Vi chansar. Yes! Åh nej! Hopp. Här är det månlandningen får gå dåligt till mig. Här så kraftigt att jag kan använda hörselskydd i vedkabling. Det tinnas ju nu. Ja, Jesus. När man spelar med... Ja, precis. Eller hur? Riktigt man... Man står och lyssnar på typ så här... blandad spelmusik. Så kommer Fred in och bara... Alltså, det är så jävla skön musik det här. Du vet säkert vilket spel det är från också. Ja, det är DuckTales. Åh, fan alltså. Så asimponerad för man kan... De mest klassiska NES-låtarna liksom. Gött när de ligger nära varandra där, alltså. Och jävlar, var en till här. Där ute. Ja, men på Maskingatan var det ju kul ju. Det kan jag absolut... Hi Alexa! Welcome to Lunar Lander. A.k.a. Troll Lander. A game that RNG kind of kills for us. How's your day, by the way? Hope you're having a good one. Already Thursday tomorrow. Weekend is closing in. Troller? I'd never. Alright. So here's... We got two tries here for a password. Oh my god. Yeah, no. Come on! Yes. Ooh, this is a... Yeah, that's a good... I guess we're gonna land?
All right. So this stage is for our very first password. I hope. So this is the big one. Boom, yeah. This is a game you're familiar with? I know you've played a lot of Game Boy, so you might try this one. Vi har ingen användning för poängen än så länge. Vi har inte klarat av första planeten, så jag vet inte om vi kanske får någonting när vi klarar med den första planeten. Yeah, you've played this too. So, oh, we shouldn't have digged that one. Yeah, we're gonna save it for later. So, like, the game is kind of cool, but the RNG kills it. It should have been, like, unlimited tries. Or unlimited continues or something. Because doing 8 stages in a row until you get a password, it's stupid. Yeah, concept is original for sure. So I don't know if like how much the difficulty will spike. Have we already seen the max difficulty? All right. So this should give us a password. Let's see now. Space is infinity. Continues are but a number. Tjena Seringo. Hoppas allt är fint. Lillördag för tusan. Pioneer. Lunar Lander. Pioneer. Easy enough. Password for the win. Och jag menar, alltså går det bra för oss här nu? Får vi tillbaka alla... Ja, vi får tillbaka. Skulle det gå riktigt bra för oss här nu så kan vi ju kanske till och med få ett password till idag. Allt beror ju på trolliga asteroiderna här. Ja. Så det är ju jättedumt att fortsätta det här försöket. Men skitsamma, vi gör det ändå. Ja, precis, det är ju oh, jävlar. Whatever. Ja, vi får knappa in ett lösenord. Pioner. Ask and you shall receive. The lander was all too eager. P. O. Det är det som, vad heter det? Fem myror är fler än fyra elefanter här. Stavar jag rätt nu eller? Är det så man stavar pioner? Yay, second mission! Yay, moon map! Yay, same gameplay again! Down we go! Nej, nej, nej! Jag ska kolla rosbyggen. En, två, tre, tryck. En, två, tre, tryck, tryck. Vette. Jävla landning. Allt beror ju på trolliga asteroiderna. Kablamo. Ja, jösses.
Ja, det är lite taskigt gameplay ändå, men. Fem sekunder förklarar hela spelet, ja. Men! Va? Här piper du mer. Va? Haha, gör så, Techbox. Sekunder, okej. Okay. Varför skulle vi få mer tid på oss? Det är ju inte direkt mer utmanande, antar jag. Ha, vi gör ett försök på den här planeten. Vi blir game over precis när som helst. Det är en kvart kvar av streamen, så det är 50% chans. Antingen klarar vi av den här planeten också, eller så klarar vi inte av den här planeten. Allt beror ju på landningen här. Oj. Vad, ska vi ner här? Snälla. Hur gör vi? Så gör vi. First try, boys. Easy peasy. Ingen här. Nej. Det är jättekonstigt.
Undrar om det kommer vara så här extremt lite metall på de senare banorna. För det här området var helt tomt. Här har vi skeppet, så vi bör inte plocka upp den här. Ja, och här finns... Ja, nice. Poängen när vi blev game over, ja, just det. Tänkte om poängen nollställdes mellan planeterna, men... Okej. Schysst. Det där går ju inte att undvika. Det där är helt sjukt ju. Bara, aha, du tänkte, ah, whatever. Vi kommer inte klara av den här planeten på 9 minuter. Ah, ja. Vi har pass för att fortsätta imorgon. Så det är ingen idé. Ja, men eller hur? Fast de brinner typ sådär. Ja, ah, det är jättekonstigt. Ah, ja, det här kommer vara en trollig genomspelning. Känns som vi kommer behöva en stor skopatur här. Och landningarna är ju klurigare nu. Så det ska bli spännande att se hur svåra de blir till slut. Men. Vi fortsätter imorgon. Som sagt. Ja. Det var dagens stream det. Nu vet vi... Ja, men precis, bara lära sig landningarna. Ja, precis. Ja. Det är bara att sitta. Det här spelet är bara att sitta och nöta till det blir klart liksom. Jag hade väl kanske förhoppningar om lite mer variation. Men återigen, jag såg Moe spela det. Jag tyckte det såg intressant ut. Så därför så, och när det var Japan exklusivt och allting. Så därför så tänkte jag, det här ska vi spela. Och gör man inte mer research så får man skylla sig själv. Ja, tack för ikväll. Jag ska ta en dusch nu hade jag tänkt. Så vi syns i Möra. Så får vi se hur det går imorgon. Vi har ändå lärt oss grunden i spelet. Och det där. Det där är vi, vet du. Det är vad vi ska göra imorgon med 3 timmar vid då. Precis, så där kommer det gå. Nej, men vi har ju lärt oss grunden. Och vi kommer nog förmodligen aldrig behöva köra om den här moln. Eller uppskjutet. Så tack för ikväll Empress, tack för ikväll Rimfrosten, tack för ikväll Kassettman, Venomix, Techbox North, tack för ikväll Daviton, Werewolf, Rospiggen, tack för ikväll Everbit, Tyrolor, hoppas alla får en fin onsdagkväll och så torsdag imorgon. Det är pannkaka på jobbet, det är fina grejer, vet du. Det går bra Fletcher, vi ska precis stänga av. Så ha det så gött tills imorgon. Så fortsätter vi den här månlandningen imorgon helt enkelt.